Tuttan fick ofta agera modell. Men i den här målningen verkar klänningen spela huvudrollen. En färgsprakande kreation centrerad i bilden. Den kalla bakgrundsfärgen gör att tuttan och klänningen i de varma färgerna får liv. Man kan tydligt se hur Molly Faustman har inspirerats av sin tid som elev hos Matisse i Paris. Senare lockades Faustman till det kreativa centrumet i Karsjö i Hälsingland, som drevs fram av konstnären Bertil Damm på 1920-talet.